vetenskaplig. Ja, fast det kan inte här. Ja, det nej, det vet jag inte. Det finns duget och bara jävla balker som jag sa. Var ni mycket? Var ni mosad i fronten eller? Ja, fronten var väl inte så mosad, men det låg nog nere på backen där i framfann. Jaha.